Oslo Kongressenter har hevet seg betydelig i året som har gått på matsiden. Og grunnen til det heter Bengt Sjøström. Han en av Sveriges aller dyktigste kjøkkensjefer. Han har fått en rekke utmerkelser, en kjent TV-kokk. Og nå altså har vi fått han til Norge og til Oslo Kongressenter. HSMAIs prisfest ungefär som en Oscarsgala. Då måste ju banketten vara lika bra. Nämligen. Och då är det så här att jag tänkte göra förrätten som vi kommer att servera. Och vad är det då? Jo, det blir detta. Vad vi börjar med då, det är att röka själva torsken. Jag har en liten så kallad smokan här. Med lite hickoryspån. Sprutar in röken så här. Och när kastrullen är riktigt, riktigt fylld stänger vi av. Lägger på locket. Och så får det stå. Vi börjar med att göra ett litet streck av glazen. Lägger på en bit äggrulle. Palsternackskrämen här. Sådär. Sen har jag lagt in och picklat lite små fina silverlökar med färska örter, lite ättika, socker och en gnutta salt. Laxrom. Både gott, vackert och nyttigt. Lite örter såklart. För det är både fint. Och sen sist men inte minst så brukar vi göra som så att lite för ögat, lite för munnen, lite olja. Och då har vi bundit upp oljan med ett alginat, ett algpulver. Så blir det så här vackert och när du stoppar i munnen så blir det olja igen. Det pudrar vi över så här. Så. Och sen våran minutrökta torsk. Så har vi en fantastiskt trevlig förrätt med minutrökt torsk, syltad lök, ägg och laxrom. Det är detta ni kommer få när ni går på den fina galan. Varsågod, hjärtligt välkomna.